Det är inte sant. Jag kan inte lämna er. Men slå du är ännu fel på fotbollet, men gör du själv och stackvärt i himmelen dit du ska. Varför är du så arg, Alexander? Kan inte du gå till Gud och sätta honom och slå ihjäl biskopen? Det är hans avdelning. Eller är det kanske så att Gud skiter i dig? Eller att han skiter oss allihop? Jag vill inte!